Pickle potato cooked. Det. Ja, men ta bara fyra här, spelar roll. Skynda dig. Så ja. Du tror de fyra korten, är de bra eller? Nej. Är du säker? Mm. Tror du mig inte? Nej. Är de bra till någonting? Nej. Är du säker? Ja. Här vinner de där. Så där. En bra grej med dem. Mm. Att om man är trollkarl och ska spela poker, då gör man bara sådär när man blandar. Då har man dem där. Mm-hmm.